välkomna till detta lilla extra sommarspecial av Finansiellt fredagsmys. Och den här gången tänkte jag att vi skulle bjuda er på någonting utöver det vanliga. Niklas, du och jag har jobbat ihop nu i 3 månader och jag vet ingen som är så engagerad i sparande som du. Och jag har sett dig i många olika forum. Det är ju covid-tider och allting är ju begränsat till en dator. Men ändå framför en dator, du blir så uppeldad och det bara sprutar energi om dig när du pratar om varför man ska spara. Så därför tänkte jag att vi idag ska ägna ett helt avsnitt åt att varför man ska spara, Niklas Edition. Kanske att jag är med på ett litet hörn också. Vi får se om jag får en syl i vädret. Men jag tänker att vi måste bjuda våra tittare på det här. Ja, men vi har ju jobbat med varandra en hel rapportsäsong, vilket är väldigt, väldigt roligt. Och någonstans, det är klart, sparande är fantastiskt. När jag brukar ha såna dragningar, kanske inför stämman och sådär, jag känner, oh gud vad roligt man får ett finansiellt förband. Och så tänker jag, men jag har ju så här mycket tid, jag kanske har 10 grafer som jag skulle kunna vilja visa. Och så blir det 37. Men här har jag verkligen försökt tänka och koka ner det bara i några få grafer. Som ändå är tänkvärda till varför man faktiskt ska spara, ska komma igång. För det är enormt möjligt att bygga upp en ekonomisk trygghet över tid. Det har aldrig någonsin varit så enkelt som vad det faktiskt är idag. Det är väldigt, väldigt demokratiserat och liberaliserat när det kommer till sparande. Och det ser vi ju också att det här har blivit väldigt folkligt kring sparande. Man tänker långsiktigt, man tittar på kalkylatorer som visar med ränta på ränta-effekten. Hur mycket pengar det faktiskt kan bli i framtiden. Vi har många politiker som nu börjar prata om ränta på ränta-effekten. Vilket jag vet när jag poddar med politiker kring ISK-debatten. Och många lyfter in ränta på ränta-effekten som argument. Det blir jag väldigt glad över. Men det här vill ju vi förmedla till alla där ute vad det här faktiskt kan bli över tid. Men Moa, någonstans kanske man kan börja fundera kring varför ska man spara överhuvudtaget? För jag bara springer, snabbt kanske jag inte springer, men det kanske springer snabbt ibland, för snabbt, för att liksom, tänka liksom, vart man börjar, varför sparar man överhuvudtaget? Mm. Och någonstans så är ju sparande uppskjuten konsumtion. Vi kanske ska sätta en bild på den här bostaden, man kanske vill bilda familj, man vill ha ett fritidshus, man vill köpa en bil, man vill göra en resa med sina föräldrar på ålderns höst eller någonting helt annat. Så det är ju drömmar, mål och visioner det handlar om. Det är ju inte bara att ha så mycket pengar som möjligt på konto. För rikas på kyrkogården är ju inte, det är inte det man strävar efter. Nej, men jag håller helt med dig. Och det där tycker jag verkligen är så superintressant och relevant aspekt som man måste ha med sig. Att det handlar ju egentligen bara om några hundralappar i månaden. Kan ändå utvecklas till någonting som blir väldigt mycket bra om man placerar det på rätt sätt. Och att placera saker och ting rätt, det handlar ju inte om att man ska sitta och göra djupa aktieanalyser och behöva grotta ner sig och lägga oändligt med tid på sitt sparande. Utan precis som du sa, idag, det har aldrig varit billigare och enklare att spara. Så att det är ju en möjlighet för många, många fler att liksom nå de här målen och göra det här som man drömmer om och göra det på ett billigare sätt. Jag menar, att finansiera konsumtion via krediter, det är ju någonting som är fruktansvärt dyrt och någonting som man verkligen, verkligen ska försöka hålla sig borta från. Så att det är ju verkligen, det är så mycket, mycket i det. Sparar du lite pengar och du får en 15% avkastning årligen, då kan du skratta hela vägen till banken, då blir du ekonomiskt oberoende ganska snabbt. Mm. Är 15% om året möjligt? Ja. Är det enkelt? Ja. Börsen har gett 13% om året, inklusive återinvesterad utdelning de senaste 20 åren. Då kom vi in en bit efter IT-kraschens nedgång. Vi missade 71% uppgång 99. Du har hört mig säga det här så många gånger så du måste nästan vara trött på det, men det är sant. Vill jag förmedla om att man ska få 13% på börsen? Det är inte min poäng här. Min poäng är att om man använder kreditkortet, då accepterar man ju 15, 20, 25, ibland 30-procentiga nivåer på räntan på de pengarna man har utnyttjat. Visst, många kreditkort, de har ju räntefri kredit kanske i 30 eller 60 dagar. Men hela modellen bygger ju på att alla inte betalar tillbaka inom den perioden och ligger och taktar de där beloppen. Om man istället lägger en peng, några hundralappar, någon tusenlapp på börsen, då händer det magi. Istället för att betala 15, 20, 30% på kreditkortet. Så det var en väldigt god poäng där också. Jag brukar dra ett exempel bara för att få en palett att trilla ner. Och det är att ta 1 krona dag 1. Fördubbla den varje dag i 30 dagar. Så dag 1 blir det egentligen 2 kronor då. 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024 och så vidare. Varför jag sa det här mycket nu, de som håller på med datorer vet hur som helst.
Det blir 1 miljard 73 miljoner efter 30 dagar. Vilket är imponerande. Man ska också komma ihåg att hälften av det genererades mellan dag 29 och dag 30. Jag tycker inte att man går till kasinot och lägger allt på rött eller svart. Det är det handlar om. Men det handlar om att försöka visualisera den här enorma kraften över tid som det faktiskt är genom att vara långsiktig. Och det är klart att i början så känns det som att man får liksom krama en snöboll och krama mycket, rulla ner den här snöbollen för en skidbacke. Det motsvarar att månadsspara. Eller spara överhuvudtaget. In med mycket pengar. Det är egentligen den största effekten i din totala förmögenhet i din ekonomi. Den beror ju på hur mycket pengar du sparar. Hur mycket pengar du lägger in löpande hela tiden. Men i takt med att den här stiger, i takt med att den får växa på börsen, så är det som snöbollen blir större och större, och till slut så gör tyngdkraften sitt så att den rullar ner ganska snabbt för den här skidbacken. Du hinner inte springa efter den, du kanske kastar snö efter den och snön missar bollen. Den lever sitt egna liv på något sätt, och detsamma gäller faktiskt på börsen också. Det blir en enorm effekt över tid, och det är det här exemplet också visar på. 1 till 2 till 4, det låter inte så mycket, det är i och för sig fördubblingar, men det gör en enorm skillnad över tid. Och för att bara översätta det här till kronor och ören, så ta 20-åringen som sparar 500 kronor i månaden från 20 till 65. Ja, det är nästan 1,9 miljoner. En donkenburgare kostar inte en tia då. Men det är fortfarande, det behövs inte jättestora belopp om du kommer igång i tid. För det är tiden och avkastningen som är de två viktigaste faktorerna. Låt dem göra jobbet. Väntar du länge, då får du sätta av ganska mycket pengar varje månad, vilket inte är så kul, för du vill säkert göra massa annat med de pengarna. Börjar du i tid, då är det pengarna som jobbar för dig. Men Niklas, vi måste, tycker jag, för det här känns ju enkelt och självklart. Kom igång, så rullar det på liksom. Men jag tror att väldigt många personer känner sig lite osäkra kring, ja men vad 17 ska jag investera i då? Det har ju varit enorm uppmärksamhet nu kring så kallade meme stocks där, och kryptotillgång är ett annat exempel. Vissa har gjort fantastiska investeringar som har liksom ökat dramatiskt på väldigt kort tid. Är det där man ska vara? Liksom, hur påläst måste man vara? Eller hur ska man tänka kring det? Det viktigaste är att man kommer igång. Det finns en myt om att man måste ha mycket kapital och kunskap för att komma igång. Inget hade kunnat vara mer fel. Det är nästan bra att du inte har så mycket kapital när du kommer igång. Därför att du kommer onekligen att göra misstag. Och köper du din första aktie exempelvis, eller en aktiefond för den delen, då händer det någonting i magen när du ser att den stiger lite grann eller sjunker lite grann. Du kanske blir lite nyfiken också och funderar på varför stiger eller sjunker du. Och sen börjar du grotta in i det här liksom och inser hur saker och ting i världen hänger samman. Och man är ute och pratar om konjunkturen eller inflationen eller tillväxten eller något bolag som lanserar en ny meny eller en ny produkt eller en tjänst som väldigt många uppskattar, du och dina kompisar kanske. Och de få påverkan på aktien om man ser hur det här hänger ihop. Där någonstans tror jag att man tycker att det är lite kul. Man sätter sig in i det hela. Men det viktigaste är att man kommer igång. Och meme stocks, ja, där ska man väl inte riktigt befinna sig. Den största risken långsiktigt är att inte exponera sig mot börsen. Det har Börje Ekholm sagt, Investors gamla vd, nu är han på Ericsson. Det är ett väldigt klokt uttryck. Men meme stock är ju aktier som svänger enormt mycket. Enormt mycket. Den gick upp 18 000% från botten till toppen bara under ett enskilt år när det blev en jättesnackis. De flesta människorna kommer in efter en euforisk uppgång när man ser att det bara stiger och stiger och stiger. Och till slut så tycker någon att det stiger för mycket. Man säljer av om man vill ta hem den här vinsten. Och sen du har en liten bild på det här, eller hur Niklas? Jag har en bild. Vi visar den bilden tycker jag också. Och där ser man någonstans att här, det är inte där man ska vara. Det är inte där man blir långsiktigt framgångsrik. Det här är lite grann, vill man lyckas långsiktigt, det är lite grann som att se målarfärg torka. Våga vara långsiktig, sitt fläsk premieras. Tycker man inte att det här är superroligt? Ja, men ta en global indexfond, billig sådan. Sätt in en peng, spara löpande. Glöm bort det om du vill. Annars så gillar du aktier. Ja, men börja gräv där du står. Är det några produkter eller tjänster du gillar? Jobbar du på ett bolag som är noterat? Har du kompisar som jobbar på ett bolag som är noterat eller som gillar aktier? Och börja diskutera, börja hitta aktier. 10-15 aktier, 5-6 olika branscher. Klassiskt sett det aktiespararna brukar säga, det är en jättebra start. Och jag vill också bara visa några korta grafer. Bara för att ackompanjera det här lite grann. Det sägs att en bild säger mer än 1000 ord, en graf säger mer än 1 miljon ord. Här ser du OMXS GI, det är Stockholmsbörsens breda index inklusive återinvesterad utdelning. Här ser vi coronakraschen, 18 dagar, ganska jobbigt.
33,81% ner. Och sen ser du en ganska snabb återhämtning därefter. Det här tror inte jag någon hade kunnat ana att det skulle gå så snabbt. Men det här, börsen stiger över tid. Och det som driver stigande börs, det är stigande vinster i bolagen. Det är lite läskigt när det blir den här typen av sättningar. Oftast när börsen stiger mycket så pratas det ofta om att kraschen är runt hörnet. Jag vill bara poängtera att en krasch är vanligare i fikarummet än vad den är på börsen i verkligheten. Du kanske får med om en eller två stora krascher under ditt liv. Där och då. Var beredd. Vänd det till din fördel. Dra nytta av en krasch. Där görs det riktigt, riktigt bra affärer. Niklas, får jag bara fråga dig där? För både du och jag har ju upplevt två stora krascher. Vi hade dels finanskrisen där 2008 omkring. Stor turbulens på finansmarknaden. Och sen nu bara för ett år sedan. Har vi gjort våra krascher nu då? Är det bara all in? Jag tror att de största krascherna är nog de som är lite grann av en X-faktor. Eller kanske lite grann som en black swan, om man får använda uttrycket lite slarvigt. De som man kanske inte riktigt kan räkna med. För de andra blir ju lite mer diskonterade, lite mer förväntade. Recessioner kommer till och från på börsen. Sen ekonomierna växlar ner. Tänk dig som att man springer på ett löpband. Man tränar intervallträning. Du springer och spurtar och sen så vill du hoppa av. Hämta andan lite grann. Och på igen. Och över tid så förbättras din kondition. Över tid så ser du ett värdeskapande i ekonomin. Ekonomin förbättras. Men ibland så åker man på en rejäl influensa. Eller du kanske till och med flyger av löpandet och du hamnar på intensiven. Och det där... får att det inte händer dig, Niklas. Nej. Nej. Och där blir det en riktig krasch. Ja. Och det är väl där man ska bli nytta av på börsen. På intensiven, då får man bara ligga och ta det lugnt och inte göra om det misstaget nästa gång. Men det är det här man måste komma ihåg. Magen kommer skrika, åh vad det här gör ont, det här är inte roligt. Man köper ofta efter uppgång, man säljer efter nedgång. Det är inte kul när det svänger ner så här, man känner att det var någon som sa till mig att börsen var ett kasino. De hade banne mig helt rätt. Det är inte så. Och det är därför jag tycker att man ska titta på historien också. Här ser man en graf, samma graf, men man backar bak så långt bak vi kommer, rullande 20 år. Vi hade en IT-krasch, förvisso, vi ser inte hela den kraschen. Det här är inklusive återinvesterad utdelning. Och här ser vi, lägger man tillbaka den, börsen är värdestigande över tid. 1054% sedan 2001 juni, det är 13% om året. Det är ganska högt, det är ingen som vågar ta och prata om den typen av avkastningssiffror. Ofta pratar vi om 7% årligen, som ett snitt. Det ska man också vara medveten om att det stämmer ju inte riktigt. Därför börsen tenderar att historiskt sedan 84 har stigit 23% när börsen stiger. Och falla 18,5% när börsen faller. Det är bra att den stiger lite mer än vad den faller. Vi har sett en avkastning på 7,5% 92. Men det är ju snittet och det är där vi ligger. Det är ganska sunt, man vill inte lova för mycket. Du kan få en bättre avkastning än så genom att utnyttja de sämre tiderna. Den här grafen, här ser vi att man köper efter uppgång, man säljer efter nedgång och sen köper man tillbaka efter uppgången igen. Och sen hamnar man fel på bollen här. Repeat until broke brukar stå på den här typen av grafer för att lägga till liksom en lite skojig glimt i ögat moment på det hela. Det här är ju såklart inte roligt. Vi vill att människor ska kunna få till ett bättre sparande. Här ser man, Moa, att börsens normaltillstånd är stigande. Vi ser IT-kraschen, vi ser finanskrisen. Men drar man ut och zoomar ut perspektivet, Så stiger ofta börsen. Nu pratar jag på mode för att jag vet att tiden är väldigt, väldigt bristfällig. Och jag måste bara få de här graferna sagt. Det man ser här, det är att börsen också svänger. I den förra grafen så såg vi att börsens normaltillstånd är stigande, stiger allt som oftast. Men det säger ju ingenting om hur mycket den svänger under året. För du kan starta i skidbacken på 300 meters höjd. Och sen upp, ner, upp, ner, upp, ner, upp, ner. Och sen så upp tillbaka på 300 meters höjd. Och sen så in på afterskin. Och tittar du där, liksom, vad är skillnaden mellan morgonen när du gick ut och skulle åka skidor och kvällen när du är lite trött och det är dags för galej? Ja, men det är ju noll. Du är ju på exakt samma nivå. Samma sak gäller ju börsen. Ta 2016 Brexit. Det var en enorm turbulens där under den tiden. Men börsen hände inte så mycket i slutet på året. Så man måste också vara medveten om att det kan svänga mycket under året. Och det ser vi här. En korrektion är en nedgång på 10% från topp till botten under året. Många får ont i magen. Det är normalt. Det händer de flesta åren. Och sen sist men inte minst, den sista grafen som jag också tycker är intressant. Den här visar varför man ska våga investera, fortsätta spara eller kanske till och med investera lite mer när börsen surnar till rejält. IT-kraschen 947 dagar ner, börsen gick ner 73%. Det var en sektorkrasch förvisso. Den som köpte på botten där, enklare i teorin än praktiken. Den såg portföljen, den investeringen i snitt då, stiga 31% om året. Sett i relation till 7. Den som köpte botten 27 oktober 2008, finanskrisen, såg sin investering stiga 23,4% om året till nästa topp.
Och den som köpte botten under coronakraschen har ju sett i princip en fördubbling idag. Den här grafen är lite gammal. Den får inte med hela återgången. Och det är till praktiskt omöjligt, tror jag, att speciellt om man har pengar på börsen, sälja allting vid rätt tillfälle. Gå tillbaka på absoluta botten. Det jag vill skicka med här avslutningsvis, det är ju att titta på den här, fundera kring och reflektera kring att de köparna som görs när det blir surt, när det gör ont i magen, om man zoomar ut perspektivet lite grann, då kommer de affärerna allt som oftast vara väldigt värdeskapande. Och det är av just den här anledningen som jag tycker att man ska våga vara långsiktig på börsen i sitt sparande. Och det går att bygga upp en ekonomisk trygghet över tid. Det viktigaste är bara att komma igång. Superintressant, Niklas. Bara för att wrappa upp de här intensiva minuterna. Alltså det viktigaste, kom igång. Bara små summor kan växa till ett, kan bli ett fint sparande på lite tid. Var kall. Försök att fortsätta krata på med ditt sparande även när det svänger på börsen. Jag tycker att månadssparande är ju en fantastisk sådan grej. Det är liksom någonting som ligger och tickar på. Då blir det ju mycket enklare. Liksom att man kommer köpa lite uppgång, man kommer köpa lite nedgång och det bara rullar på. Du slipper psykologin. Du Precis. Behöver inte ta det aktiva köpbeslutet. Precis, och du behöver inte krångla till det. En billig, bred global fond kan vara ett alldeles utmärkt sätt att få lite mer pengar kvar i plånboken när du närmar dig pension. Till exempel. Och gillar man att konsumera så kommer man förmodligen, det finns en risk att man kommer att gilla att konsumera även i framtiden. Mm. Och genom att sätta pengarna i arbete så kommer du också kunna konsumera betydligt mer i framtiden eller bibehålla din levnadsstandard. Mm. Jag räknade faktiskt ut, bara en liten kort parentes, jag räknade ut, ja. Jag fick ett litet arv, jag köpte ett par jättefina högtalare för dem. Jag räknade ut att om jag hade... Hela arvet? Ja, men det var ett litet arv. Okay. Det var ett litet arv. Eller stora högtalare. Ja, välj vad du vill. Jag har i alla fall, idag har jag fått två stycken högtalare. Två högtalarsätt liksom för de pengarna som jag... Men, se där! Ja, så är det. Men Niklas, tusen tack för denna matiga och fullinspirerande stund tillsammans. Tack själv, Moa. Nästa gång kör vi den här 37-slides-versionen. Det gör vi. Tune in. Ha det bra. Hej då.